Nu är det Thomas, gör vi någonting som vi skulle gjort igår egentligen? Ja, för att det här är ju inte kommit. Nej, vi satt och väntade på att det här skulle komma. Jag måste sänka lite. Mutant Ninja Turtles. Ninja Turtles, Berlin Half Shell, Total Power. Menar du att du har hört den här låten förr? Ja, har du. Jag gillar de här lite grann i varje fall, inte som Marvel och sånt där, men... Mm. Men grejen, om vi pratar om Transformers, Turtles och så här, om vi pratar om det, om folk bara, jag kommer ihåg Turtles. Grejen är att ofta var de 12, vi var 26. Ja, men de har man ju faktiskt sett i ett annat format också. De var ju mycket, mycket blodigare och allvarligare innan det blev, vad ska man säga, förfinat utav, så att det där var ju liksom en... När kom Turtles? Nej, jag vet, alltså i det här formatet. Ja. Det vågar jag inte svara Gissa. På. Gissa. Jag kan inte. Nej, för det enda jag kommer på är typ Pokémon när det kom när jag var 22 eller 24. Så jag menar... Vi har ju någonting... alltså, jag gillar ju också Turtles. Vi var inte lastgamla då när det kom. Det kom väl på 80-talet, inte 90-talet va? Nej. 13-14? Kan det vara det? Ja, typ. Mm. Det är sant. Jag kommer ihåg min första erfarenhet av Turtles. Mm. Det fanns ingenting på tv och sådär. Nej. Men det var, jag kollade i prislistan för Tradition, över deras rollspel. Mm. Och då fanns det ju ett spel som hette, ett rollspel då som hette Teenage Mutant Ninja Turtles. Inte det här tjafset de slutar med, eller börjar med sen, att det inte fick heta Ninja. Ja, precis. Vad skulle de heta sen? Teenage Mutant Hugging Turtles. Ja, Hero Turtles. Ja, skittöntigt. Ja. För de tänkte att det är Ninja, då blir barn skadade i huvudet. Stories, eller skriker om ett, eller how to play. Bara så snabbast, du behöver inte ta med. Ja, kör. Ja. Om du vill. Jag ska vara Donatello. Vi får se det här när vi börjar ändå. Mm. Jag spelade ju det här igår på Game Pass, på Steam-däcken i cloud-versionen. Mm. Och den gick faktiskt jättebra att köra. Är det det? Ja. Jag hade inget så här tydligt lagg. Jag kände, det här är ospelbart. Så jag har tjuvkikat lite på det här. Och det är verkligen ett supermysigt spel. Ja, man kör med digitala. Med krysset. Ja, det här blir jättebra. Kör bara. Grejen är att det här, man fattar ju vad folk säger. Tönjugin, eller jag? Jag kan inte göra någonting. Ja, vi har inga andra. Nej. Chill, eller? Ja. Eller då? Ja, ta okej om du vill. Ja. Mm. Det ska inte vara för lätt. Och nu får vi se dem här, men då hoppar vi förbi. Haja. Alltså grejen med det här spelet. Kan du de här kan du deras vad de har för liksom stereotyper? Ja, de gillar pizza. Ja, men varje karaktär, Leonardo är ledaren. Mm. Donatello är the brainiac. Ja. Och sen har du Rafael som är den arga. Och sen har du Michelangelo som är liksom the fun loving. Ja. Mm. Det ser man där. Jag ska vara Donatello. Är det ledaren? Nej. Nej, det är the brainiac. Jag får vara ledaren då. Ja, gör det. Jag har dålig koll på det. Find players. Vi kan spela över nätet, vilket är helt amazing. Precis. Men vi kör väl det va? Vi kör. Hur gör man det då? Tryck bara A. Ja. Så. Vi måste ju se storyn här. Det här som jag tror var Micke som skrev igår kväll. Det här kan mycket väl bli hans game of the year. Ja. Och folk har ju pratat om det här och de har även fått så här brilliant reviews. Ja. Det här är verkligen en step back in time och det verkar som Dotemu har gjort ett helt amazing spel här om man gillar gamla arkad och... Känns som att det skulle kunna vara en sånt, ja. Mm. Mm. Annars är det här brukar ju, den här stilen på spel brukar jag tycka vara förbehållet gamla Capcom-spel. Mm. De har ju många. Absolut. Många härliga klassiker. Härliga beat-em-ups. Mm, vi hade ju arkadhårdvara som heter CPS 1 och CPS 2. Mm. Där de här gick.
såna här spel, Mega Man och alla de här, som för mig ligger väldigt varmt i hjärtat. Your breaking news. Ja. Det betyder käkbrytande nyheter, Thomas, så att du vet. Hur långt är det spelet? Vet man det eller? Nej, inte jag. Nej. Det var Shredder. Nu. Here we go. Ja, nu. Och så slår du ju med kryss, såklart. Haja! Haja! Du ser ju direkt, är det bara... Det här är bara nostalgi, så du smäller om det. Och musiken... Åh, jävla grann är god. This is a pop and jam. Det är ju sån här musik jag satt och gjorde. Typ. Jag vill att han ska komma. Man kan inte ändra slag på den. Det här soundtracket vill jag köpa på vinyl. Känner jag direkt. Ska man prata pixelgrafik? Så nu, det här är nog ett av det snyggaste man har sett på länge. Jag gillar det. Ja, jättesnyggt. Och vi har bara spelat i en minut. Där är Bebop. Han tog den stackaren och drog. Så här långt jag har spelat tills nu. Här stängde jag. Man kan kasta. Där står de och spelar Game Boy. Du kan hoppa och trycker du på kryss i luften, ja, mid air. Såna. Vad? Båda? Trycker, nej, strax efter. Ja. Jag kommer inte åka på det här, kan jag säga. Jag älskar det. Haja! När får vi pizza då? Nu får vi pizza snart. Vi måste klara banan först innan Splinter kommer med pizza till oss. Det är någon fuling bakom dörren där, Thomas. Kolla. Jag gillar det. Jag tycker det är skitskoj. Det är helt fantastiskt gjort. Heja! Det där vill jag som sms-signal, känner jag. Nej. Aj, aj, aj. Jag håller på att dö här nu. Don't die. Kolla på rätt gubbe. Jag märkte lite så här klurigt ibland när man kollar på fel gubbe. Ja, jag har inte så svårt. Ja, oh, jag tar det. Ja, det gjorde du. Ta skurkarna med slevar där. Jag fick en skinka eller något. Haja! Jag ska ta dem. Nej, hej. Ta dem. Jag väntar. Vill du ha hjälp? Nej. Aj! Akta det där för... För whatever händer. En sån tönt Bebop. Jag måste ju stryka upp de här, känner jag. Ja. Vad gäller du kontrollen? Oh, den är bra. Den är tight, eller hur? Den är... ja. Jag önskar det väl att det kanske var lite... Tight like Dogges new mixtape. Bad guys got you. Så då vi gjorde en tag team. Ja. Oj, jag var visst ute och svida någonstans där. Ja. Så går det. Nu är jag. Behöver, jag special på något sätt. Du behöver pizza, du. Ja. Där, ta den. Ta den. Ta pizza. Ja, pizzan. Mm.
Hej! Nej. Bebop, din fjant. Jag ska smacka på Bebop nu. Ja, oj. Nu. Jag önskar man kunde göra en stepp neråt som var snabbare. Ja. Det blir väldigt... Se, du vet. Man är fast i liksom i... Rälsen. Ja. Man är fast i... animationen. I don't like it. Det är lugnt, vi tar nu. Vi tar den. Ja. Vi tar den här. Klarar oss med alla liv. Ja. Tycker det gick väldigt bra för oss. Kolla. Most fearsome fighting team. Sug på den alla ni som tittar. Ja, du tog ändå den 68 där. Ja. Kawabunga. Vi ska ju säga, det kommer att komma två releaser med Turtles snart fysiska. Vi har ju den här. Ja. Shredder. Och så har du Kawabunga Collection, va? Ja, Kawabunga Collection från Konami, va? Den ska väl släppas här i Europa. Precis. Och de kommer ganska... När kommer de, Thomas? Har vi någon datum? Jag vågar inte ge det ett bra där. Nej. Inte just nu. Men de är på ingång och de går att förboka om man vill, va? Ja. Just ditched the party wagon. Extra HP point added. Vänta, ta inte dem än. Nej, okej. Men jag har fått en superpizza, ser du? För jag håller på. Ja, det är det. Ja, ja, men vänta lite, då tar jag den. Ja, vänta lite. Ta den nu, så går vi vidare. Synd. Händer ingenting. Ooh, pink ninjas. Det här kan mycket väl bli Game of the Year inom den här genren liksom. Inom beatmap. Pixelbaserade Turtles-spel. Ja, precis. Pixelbaserade spel med djur på två ben. Okej. Okay. Here's our chance. I need to kick some butt here. Den där, ska vi... Okej. Okay. Akta tunnan. So you don't die. Pizza? Jag väntar lite med den. Ska jag ta den eller? Ja, vi väntar lite. Ja. Tills vi är färdiga med den här fighten. Ja. Ser vi vad som behöver den mest. Eller så ger den någonting kul nu, jag vet inte. Ja, men det är liv där, ser du plustecken här. Ja. Jag tar den. Ta den du, jag behöver inte. Där ska jag, nej. Otroligt bra spel, Thomas. Jag älskar det. Ja. Det här är, jag tror jag håller med om vad många där ute som har recenserat säger. Att det här är verkligen så som jag minns. Nostalgitrip. Nu kollar jag på fel gubbe.
Jag vill slå bilarna. Känner jag. Jävlar. I killed the pink ninja. Nej, kaststjärna. Ja, jag gillar inte dem. Nej, jag hoppar ju. Nu får du vara med här och döda lite figurer. Ligg inte och sov. Så ja. Släpp motorn. Släpp motorn. Put down that engine and step back two steps. Mm. Oh. Vad kan vi säga om spelet? Okay. Nej, förlora liv där. Ja, men ta pizzan där. Jag behöver den inte. Okay. Ah, men får båda. Man får båda. Ska jag hjälpa dig eller vill du ha? Du får båda liv så gärna. Ja, bra. Det är bra. Jag tar regnbågspizzan. Infinite Ninja Power. Mm. Så jag kommer här och dödar dem åt dig. Because I have the infinite ninja power. Woo! Hatar att de kaststjärnorna kommer efter också. Jag ska ta den där. Hur sprängs den? Mm, vad kan vi säga om det då? Nej, ja, kontrollen jag, är bra. Jag sitter helt spellbinded. Ja. Det känns ju verkligen som Turtles in Time liksom. Ja. Det är bara att det är bättre. Otroligt bra grafiskt sett. Jag önskar bara man kunde göra en sidestep där nere. Mm. Det är det enda jag saknar. Har du kollat alla knappar? Ja, men det finns ingen. Om du trycker uppåt så kan du liksom inte dubbeltappa. Ah. Nu tar vi den här. Nej. Det här är ett spel som kommer köpas, kan jag säga. Aj, nej! Alltså, vi spelar dåligt nu. Snacka om bossfight. Nu! Nu tar vi han. Nej! Nej, jag tar han igen. Åt det. Det är lugnt. Vi klarar oss. Kolla kraften vi hade. Mm. Boom. Ja. Men kan vi säga? Nej, jag tycker det är skitskoj. Presentationen, allting är bara så, ja, så fint. Hur kommer man att gilla det här om man inte växt upp? För många pratar ju om det här nu för att det, de... Precis, det är exakt det jag är lite, har lite bekymmer med. Men jag tror att... Det är ett bra beat'em up ändå. Ja, det kan, du vet. Och det är ju populärt med såna här spel nu. Så att, jag tror att det här kommer bli en sån dunderhit, så det finns ju inte. Den här kommer att skyffla några, ja, kopior. A few million skulle jag vilja säga. Ja. Ja. Du åker skateboard. Oj, jag trodde att det var en fiende som jag kunde slå. Men nej, det var ju inte. Mm. Men va? Kan jag inte slå dem eller? Nej, tydligen inte. Måste man hoppa på dem? Haja. De kan du slå. Men de där flygande grisarna, eller vad det nu är, de kan du då inte.
Vi har ju challenges hela tiden här också. Vi måste klara det utan att bli skadad och så vidare och så vidare. Då kan vi klara challenges. Ja, okej. Okay. Så att det här spelet har ju säkerligen ganska mycket content även när vi liksom har... Ja, man ska hoppa där. Ja, precis. Och så ska du akta dig för de där skjutbina. Ja, oj, jag blev helt platt, såg du? Jesus. Åh! Mm. Oh! Jag tror vi kan hoppa på dem där. Ja, det kan man. Det här var lite krångligare för att man måste titta på skuggorna och sånt här. Ja. Det är svårt när vi inte har mer grejer i... Nu dog jag. Oj. Vänta. Men jag får inte vara med alltså. Oh, tack! Var det du som helade mig? Ja. You did it! Ja. Kind brother. Men nu är jag död igen. För jag gav mig på en stor truck. Snyggt. Ah! Nu tycker jag bara LB där nere på mig. Ja, jag kommer. Det kommer bli svårt, men testa, fortsätt. Ah! Ja! Tur. Vilken tur vi hade, du. Ja. Det avbryts ju när man blir slagen av någon där. Precis. Det var lite risky. Ja, nu igen. Det här var en svår bana. Eller det var vi som är klåpiga? Ja, det är lite svårare nu, ja. Mm. Där. And there we died. All right. Nej, vi är med igen. Jo, oh, men nu fick vi förlora ett liv där. Ja. Vad var det då? Men då får vi börja spela bra igen då. Precis. Vi får väl visa här nu hur man... Åh! Oh, pizza! Pizza! Synd. Time! Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Det är lungan. Ja. Nej! Åh! Man fastnar i deras våld liksom där. Defeat them with jump attacks. Åh, pizza! Ta den! Jag åt pizza igår, Thomas. Är du det? Mm, jättegott. Vad blev det för? Det blev en kebabpizza utan kebab. Bli inspirerad. Alltså, pommes. Ja. Och ägg. Okej. Okay. Turtle tenderizer. Mm. Den här är svår. Vi vet inte systemet än. Jag dör snart, men... Är det? Ja. Grejen är att jag hoppar ju på den och tar mycket skada. Men... Ja, där dog nog jag. Fan, vad gör du? Du satt och ringde hem. Nej. Nej, går inte. Nej. Jag är körd. Ah, ja. Jag försökte i varje fall. Det var väldigt snyggt. Oj, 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 nu. Men! Vi vill inte råka ut för tennisbollarna. Det här går inte så bra för oss nu. Mm. Nej, det går väldigt dåligt för oss. I alla fall för dig. Jag är ju ganska bra på det. I got this natural in my body. Det här är skamligt. Ja, det är det. Nu skrattar en massa gamers åt oss där ute och bara, de är inga gamers. Nej, det är därför vi är med i Easy Mode Game Club. Och nu tog vi faktiskt okej, vi tog inte chill.
Vi tog normal, vi tog inte easy. Ja, ja. Men, ja. Man har aldrig påstått att vi är bra spelare. Vi kommer ju... Vi spelare som har roligt i alla fall. Ja. Får man ju säga. Otroligt bra spel, Thomas. Ja, jag gillar det. Mm. Det känns verkligen som en sån en spiritual successor till Turtles in Time. Ja, Turtle Lair vill jag gå till. Det är ju faktiskt tryck. Mm. Vi kan ju ha collectibles och grejer här och sånt. Mm. Aha, nu ska vi se Rumble in the Zoo. Där är de, Bebop och Rocksteady. Väldigt bra animationer och sådär. Har vi tre nya liv här? Ja. Det var ju lite okej. Okay. Alltså man har tre för varje level alltså. Mm. Okej. Okay. Det är ju lite mäktigt då. Alltså jag tycker musiken är helt gudomlig. Ja, de har lyckats där. Ja. Det är ju verkligen så här gammal tracker-musik typ. Grafiskt och ljudmässigt, wow, vilket spel. Slå den där. Åh, vi fick en extra ninja powerbar. Vad innebär det då? Jag vet inte. Du har ju fullt där, jag vet inte riktigt vad det innebär. Power level up. Ja, nu vet jag hur man gör i och för sig. Nu kommer jag på en grej som inte använt. Vi hittar Attila där. Attila. Attila. Den typ. Hittar du någon special? Ja. Precis. Jag med. Mm. Nu hittar vi ju grejer hela tiden. För vi var ju så här, vi hoppade förbi tutorialen i början. Vi tyckte liksom att det här är easy peasy, schmeasy, jeezy, weezy. Men du hittar ju lite special moves där. Jag med, kolla. Ja, verkar som att... Trycker man på Y så får man en sån. Åh, han har dig. Ja, så det. Perfect timing. Det här, vet du vad? Man vill ju typ köpa det här på alla system just nu. Lite så. Jag vill köpa en Collector's Edition och jag vill ha den här på hyllan. Och jag vill visa upp att jag har den här. Och så vill jag köpa den på Steam Deck och så Switch och så PS4 och Xbox. Så vill jag ha den här på alla. Nu spelar vi faktiskt på Game Pass. Oj. Kan man säga. Så vi spelar, den här versionen släpptes sent igår kväll. Och har ni PC Game Pass eller... vanliga Game Pass. Om ni har typ Game Pass Ultimate, då kan ni spela den här på cloud också. Ni kan streama den här. Och jag måste säga att det funkade väldigt bra igår på Steam-decken. Jag hade inget direkt lag alls. Så att jag tror faktiskt att jag kommer spela den på... Testa och streama den. Den är ju hur mycket som helst, den är speciala. Mm. Men den kommer ju upp hela tiden. Den är bra när de har sköldar. Kolla aporna, Thomas! Ser du? De äter popcorn. Haha! Gulligt. Ah, titta apan där, ligger och sover. Oj, vad hände? Jag kollar på apan där. Ja. Gulligt. Ja, aporna gillar jag, kan jag säga. De är mina nya favoriter. Disgusting bug found. Vad ska jag göra med den då? Aporna hejar på oss. Aha. Titta apan där som ligger och sover. I gotta focus. Mm. Jag tycker vi spelar ganska bra ändå. Jag får stryk hela tiden här, men det är okej. Och du kanske, ja. Jag är ju faktiskt väldigt bra på det här. Det här ligger liksom verkligen i min natur. Vet du vad jag skulle vilja spela det här på? Nej. Jag skulle vilja spela det här med arkadsticka.
Ja, kanske. Ja. För det är sån arkadkänsla på det här. Jag hatar dem. Arkadstickor eller? Nej, jag hatar dem här som flyger där. Ja. Vad är det där för gubbe? Fight här. Nu kommer du få rädda mig säkert. Mm, det kommer jag göra. Kan jag ge det på? Kolla. Ground chuck och dirt bag. Ja. Ground chuck och dirt bag är körda nu. Even geniuses fall down sometime. Ah! Gotta be careful. Du kan inte hålla på att trilla ner i hålet, Thomas. Han skjuter missiler. Vi får akta oss för dem! Nej, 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 nej. Akta, det fanns lampa där. Nu tar vi ground chuck. Gött. Så, nej, dirtbag var det, va? Ta han du. Nej. Jag ska försöka rädda dig här. Åh. Oh. Ja. Mäktigt. Det var mäktigt. Mäktischen. Das war mächtig. Du har specialer. Jag ska driva på att jag körde. Jobbig, stanna. Vi? Ja. Nu, upp och ta den här. Han är svår att ta där. Nej! Men du klarar det. Thank you. Let's rock and roll. Hej. Han kan inte ta när han har sin rampage. Bara slå. Nej! Ja, okej, vänta. Nej, jag kunde inte. Hände ingen när jag tryckte på elden. Ja. Räcker det där, eller? Grand chug och dirt bag. Ja, vad tycker du? Episod 4. Ja. Alltså, är det så att man får... Nu får du nya liv efter det här, liksom. Ja. Hmm. Vi ska väldigt se. Enkelt. Ja, men vi körde väl på easy. Nej, okay. Eller körde vi på normal. Okej. Okay. Ja, tryck för att se om vi får nya. Vi kanske inte får det. Jag vet inte vad det huvudet är. Jag kommer inte ihåg det från någon. Dudes! Dudes. Åh, vad jag gillar det här. Åh, vad det här är fint. Mm. På alla tänkbara sätt. Ja, så det är challenges och collectibles. Ja. Så där har du ju det har ju inte tagit en enda förmodligen. Jo, någon har vi säkert tagit, men... Mm. Vi kan ju säga det så här. Inför releasen, ja, de fysiska... Då ska vi köra. Då kommer vi på och, stort där, tror jag. Ja, då kommer vi köra en stor tävling. Ja. Vi kommer tävla ut, kanske till och med att vi kör ut en collector's edition. Ja, who knows? Ja, vem vet. Vi har ju både Kaobanga och den här Shredders som vi kommer att prata om. Och vi kanske kommer göra en liten titta tillbaks på hur de har varit. Eventuellt en kort retrospektiv. Mm. Kanske för att prata lite historia. Serien. Mm. Nu har vi ju bara tittat på hur bra spelet är. Ja. Och det vi kan säga är att det här är helt makalöst. Det är ju perfekt att sitta och bara kötta en eftermiddag. Ja. Så att ja, vi är nog... 3 tummar upp var på det här, tror jag. Så. Ja. Det är så pass bra. Ja, jag gillar det. Så att, ja, men kommentera nedan om ni har spelat det här eller om ni planerar att spela det i dagarna. Ja, jag tror att nog 75% av kommentarerna eller de som är följer oss har spel kommer spela det. Det tror jag också. Ja. Det såg ut så på kommentarerna på Discorden. Ja. Har ni inte gått med i vår Discord, gå med där och följ oss gärna och gilla videon om ni inte har. Ja. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.